Jätteroligt att vi har tagit det här steget och nu ska vi se till att det här blir verklighet. Nyheten om det här byggavtalet angående nätanslutning. Kan du berätta lite snabbt vad det innebär? Ja, vi planerar ju då att bygga en anläggning för att producera e-metanol och fossilfritt sjöfartsbränsle här i Östersund tillsammans med Liquid Wind och Jämtkraft. Och en väldigt viktig del i det här, det vet ju på många ställen i Sverige, är ju hur får vi el till det här, fossilfri el. Vi producerar ju väldigt mycket vattenkraft själva här i regionen då men vi har också elanslutningen till sajten. Och då har vi då tecknat avtal med Jämtkraft och man tillförsäkrar oss då 175 megawatt av elanslutningar då och där gör vi en investering då på ungefär 500 miljoner för att möjliggöra det här. Innebär det här att ni med säkerhet så att säga, stannar i Östersund så att ni inte försvinner om ett halvår? Vi gör ju inte sådana här åtaganden investering, och investeringar om vi inte tror på den här typen av projekt. Det är ju en väldigt stor investering som vi gör här. Så vår målsättning är ju att vi verkligen ska förverkliga det här. För vi vill det både som bolag men också för att klimatomställningen kräver det. Sen ska vi veta det, först när vi tar det slutliga investeringsbeslutet så man verkligen vet att vi kommer att komma igång. Och det kommer ju några år framåt i tiden här. Men det här är helt enligt planen att göra de här första investeringarna för att sedan göra resten av arbetet. Så att det hoppas jag verkligen att vi kommer dit. När kommer byggandet igång och när beräknar ni att det är klart? Nu gör vi ju då allt konstruktionsarbete, förberedelsearbete, miljöprövningar, samråd och alla de delarna. Och så tanken är byggstart 2027 och sen att anläggningen drivs 2029. Och hur många arbetstillfällen kan det här handla om i Östersund? Vi pratar om 50 till 100 arbetstillfällen då under driftperioden. Då. Sen under byggtiden blir det självklart fler personer. Och Varför har ni valt Östersund för den här etableringen? Ja, det är Östersund har faktiskt de perfekta förutsättningarna för det här. Det finns mängder med fossilfri el, både vind och vattenkraft som vi själva har. Vi har det nybyggda då värmeverket här där vi har biobränsleeldat så vi får då så kallad biogen koldioxid. Och de komponenterna gör att vi då kan skapa då den här e-metanolen. Sen finns det en bra infrastruktur med järnvägen som går här mellan Trondheim och Sundsvall och med tanke på NATO-inträdet så kommer den ju bli ännu bättre troligtvis. Och sen finns det ett väldigt stort politiskt stöd. Och sen vi själva som Uniper, vi är ju aktiva i hela den här regionen så därför känns det också bra för oss att vara här.